Så leis hadde ut av trappene da Osland gjør det etter mot en stor tjone i Argentina i fotballstedet. HM akkurat börja och fotbollsprogrammet upp en spännande dist av trappene, men läget var sannolikt hästen gott. Vidröttene var självandiga stjärnor. Vi får ut i mikrofonen och spurte folk några spurningar. Först och främst vi i HM i fotbollstedet. Kvar hade du vi? Hur gott ser Messi ut för ett touch? Och så spurte vi dig in av VM för kvinnor i kommande år. Fotbollsexpert? Ja. Det ser jag här. Kväll om Osland och gör? Osland? Ja. Det är akkurat samma som alltid. Vi tar välja och tar till och komma längt. Det ligger allt. Tar kommer slängt, tar slår på Rusland rätt riktigt. Och jag håller i mitten, ja. För helt du vi i VM? Tyskland. Danmark. Danmark. Kan vara att du är Tyskland och Danmark? Jag var Tyskland världsmästare. Och jag vant att Danmark kommer ur batchen och så stannar det. Men de öler väl Brasilia. Brasilia har alltid spelat fantastiska samba-fotboll och så. Men nej, halt mitt lilla hjärta ta bänka för Ryssland. Jag hoppas att klara sig. Nej. Ja. Jag såg att det blåver. Är den Oslands blåsad över? Ja, det är. Så det helt Ryssland det? Ja, det gör jag. Vad helt du om Ryssland och gör? Jag hade tar vissa goda takter alltså tar Jean tar jag inte haft såna bollen man ska inte göra det men jag hade absolut att tar bara en färlig tar så få bollen. Så varje cha Argentina blir bara av osäker så det ser man tydligt. VM är kommande år till kvinnor 2019. Är så fotbollsexpert ut? Jag visste inte jag det. Jag hade kvinnor skulle vara coach då och börja så vidare. Simpelt. Det är kom på att spela fotboll. Får inte? Alltså, kvinnor ska vara mannen undergiven och ska först panta med coachen. Kommande år är det VM för kvinnor 2019. Visste du att vi? Men det vet faktiskt jag. Jag minns att Lionel Messi är bara Ja. Allt touch. Jag hade ju givit någon 8,5. 8,5. Ja. Det här Madavera. Det är helt okej, men Är det tatueringarna som kör ner eller? ja, det är inte akkurat. Kan man nog få touch där. Ja. Är det bättre ut än Sigurdsson? Jag var inte körligt. Alltså det riktigt jag inte körde vallet efter. Ja. Jag såg det. Nästa år är det fotboll i VM för kvinnor. Är du speciellt det? Om jeg er interesseret i det, er det interesseret betyder interesseret? Jo, jeg har faktisk set en del af kvindefodbolden. Det er jo ikke så flot fodbold som herrefodbold, men det er underholdende på en eller anden måde, og der sker mange tilfældige situationer. Jeg synes det der EM der var her i sommer, jeg synes det var rigtig godt. Det er slet ikke dårlig fodbold at se på som underholdning, men de spiller selvfølgelig ikke lige så flot som mændene. Det gør de ikke, og det er meget naturligt. VM nästa år vill kvinnor. Är det spätter? Det vet inte jag, så jag kan inte köra spätter. Nej, jag vet inte vi kvinnofotboll tyvärr. Kvitche. Kvitche, jag har alltid tyckt att stöj inte är så högt som klubbens Jamandon. Allt det ja. Jag vet 6,5. 6,5. Ja. Öliga flott. Så har gått ut. Ja, öliga gått ut. Allt touch. Touche. Touch. Så har jag lite spörsmål till konen. Det här bilder av Messi. Ja, det är bilder av Messi. Ja. Hun troede, det var mig. Vi skal dømme Messi for usinde 1-10. Hvad vil du give ham? Jamen, jeg kan ikke lide hans tatoveringer, men ellers... ja, men hvad skal vi sige? En 7'er eller sådan noget? 7? Ja. Messi er bare... Ja, men ja. Hvad er det, man? Jag har alltid han är ordentligt cool. Han är fittor. Jag har förnämmelsen att han är fittor. Ja, känner han? Nej, men från att vara starkt så är förnämmelsen. Han har gott omdöme. Det är det. Allt touch. Och bara kroppsmässigt, ja. För säkerhet. Han tar ett 8-tal, gott 8-tal. Hur går Messi ut för allt touch? Jag vill så smån. Ja. Jag vill så smån. Stämmer touch. Alltså han kom till ganska penna här. Det är. Ja, alltså han ser alltid som så han ser alltid fra fitter, det vet jag. Fitter och täta viktigt. Han är en fitter. Han är good boy. Han är good boy. Nej, jag vet inte vad en good boy. Men jag tror att jag känner inte där Connor John, men jo, jag ger en good boy. Han är ganska good boy. Han kan sitta. Ja. Ja. Så vad säger du allt touch? Det nutje. Hade vill jag välja han.